Så, då har jag startat min lektion och väntar nu på att eleverna ska ansluta. Och där kom en elev som ville ansluta. Och då klickar vi bara på tillåt. Så vet jag att den här eleven är med i alla fall och lyssnar. Har jag någonting jag vill visa på min dator för eleverna så kan jag visa det genom att klicka på presentera nu. Och kan välja mellan att visa hela skärmen eller bara ett fönster. Hela skärmen, då är det allting som du ser framför dig. Väljer du istället ett fönster så kan du välja något programfönster som då får du upp lite förslag här. Så att om man till exempel har gjort en lektion så kan man klicka på den, dela, så sätter den igång. Om jag klickar på en elev här så kan jag stänga av den eller plocka bort den från samtalet. Och det gör man ju exempelvis när den här lektionen är över. Så då säger jag lycka till!